Jag sa att det kunde bli en fin dag då. Ja, det ska bli. 34 990 kronor, $125 stycket eller 264 pund blir priset för de gula aktier som börsen Cork bjuder till försäljning på marknaden. Så vara 50 mot belopp storlek A 254, B 12 465 och slutligen C 23. Ahora va a estar todo.